Tjena som avsnitt Andreas och välkommen tillbaka till Mindplex Arcade. Så det var ett tag sedan jag spelade här Mindplex då. Så ja, vi kör Super Spleef. Okej. Så ja, vi får se hur det här går. Som sagt, det var ett tag sedan jag spelade Arcade. Så vi får... Så nu är vi tillbaka med Dragon, så jag valde klassen Marksman för jag är inte en fegis som... Okej, jag är en fegis. Men jag tog det här ändå för jag vill se cool ut. Så vi skjuter den där draken. Nej. Jag träffar den. Så jag är pro på bow. Som ni har sett i mina andra arcade-videos. Stun him, go. Åh, herregud, det är många här. Nej! Jag vill inte dö. Det är okej, jag måste sänka här. Ni kommer få tinnitus annars. Så. Pang. Okej. Jag har en pil nu. Och just det, man har ju limited med pilar också. Pang. Hur kunde jag missa så nära? Wee. Okej, jag suger på bow officiellt. Ja, jag tror det var bra. Jag är bra. Vad ska jag? Jag är pro. Ser ni det där? En kommer ramla ner rakt på en drake. Ser du, kommer en drake där. Pang! Nähe. Nästan. Så jag träffar honom. Herregud, det här är svårare än vad jag trodde. Pang! jag träffade tydligen. Jag hörde det där ljudet. Jag är stolt, jag lever. Jag har levt ganska länge nu. Jag brukar dö skittidigt på det här. Jag har aldrig kört Marksman. Kanske därför jag är så dålig. Men det är svårt att liksom skjuta drakar för de rör sig så konstigt. Så ibland så skjuter man rakt på dem men det händer inget. Och där dog jag. Så nu är vi tillbaka med... Vad heter det här? Jag glömde bort, det heter Dragon Escape. Jajamän. Oj, jag är i fel håll. När blir det nu? Okej. Okay. Så, de flesta vet vad det här går ut på. Jag har kört typ 1000 gånger. Men för er som inte vet så springer man från en drake. Punkt. Men kan alla sluta vara i vägen? Alltså, det är det svåraste med det här. Det är att se. Allvarligt talat. Det hade gått så mycket bättre ifall inte lavan hade varit där. Och ifall spelaren inte hade varit här. Så vi hoppar dit. Jag kommer dö. Fall damage typ. Pang. Snälla, där inte fall damage. Nej, eller av eld. Okej, okay, skitbra. Så nu kör vi skitbra parkour här. Oh shit, draken är bredvid mig. Okej, plan B. Oh, jag överlevde nästan. Jag kom tre. Oj, vänta nu. What? Okej. Okay. Vi är tillbaka och vi kör death tag. Jag glömde bort vad det här är. Just det, man slår varandra. Jag kommer låta anfall nu. Jag sprang och hämtade en glass. Det kommer jag äta mellan matcherna. För att jag älskar glass. Okej. Okay. Jag antar att det ska bara... Eller vänta, jag är farlig. Nej, jag är inte farlig. Okej. Okay. Eller? Ja. Tjenare Hank. Okej, okay, så jag ska bara hålla mig bort från skeletons. Det är inte så himla svårt. Okej. Okay. Nu har de speed. Om man tar sig upp på det där taket är man helt odödlig. Typ. Ska vi prova det? Jag tror att det inte går. Men... Shit. De kommer! Oh, no. Jag vet inte, det var vi som fick speedet, inte de. Pang. Oh shit, nej! Okej, okay, ja men nu blir det lite mer action. Kill them all! Jag ska! Fin voice crack där. Alla onda människor får voice cracks. Vart är ni? Hej! Dun. De har speed 1, det är orättvist. Jaha, då var han död. Det är 5 runners kvar. Vilka? Ja, de är uppe på tak och grejer för att de är så jävla fega.
När ska de lära sig? Pros. Hur kom man upp på det taket? Jag var ju där uppe, men hur? Jag var på... Okej, de tar hand om honom, verkar det som. Eller? Nej. De tog hand om skeletten, så jag ska rädda det dagen. Ja, just det, man går upp här och så går man till det taket och så går man dit. Okej, easy peasy. Men då... Fan att de alltid är i vägen. Är det någon grön? Ja, det är en grön här. Okej. Så jag kom etta, som ni ser. Mitt namn är Hank, 012407. Jag bytte Minecraft-namn såklart, för att Hank är ju mitt nya namn. Så, ja. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag vill bara säga att jag ska ha en Q&A med min syster. Vi slog vad, hon vann en sak. Så, hon vill vara med i en video. Så skriv era frågor i en Q&A till min syster här nere. Ifall jag inte får tillräckligt många frågor så kommer jag inte ha den där Q&A. Men ifall ni fortfarande kollar, skriv en fråga till min syster där nere i kommentarerna. Så ja, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att ni är. Ifall du gjorde det, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video, så får ni ha det så bra. Och hej då! We'll be right back.